Tjena på er och välkomna tillbaka till mig och min kanal och en ny video. Idag är jag faktiskt här med en saffelhal, min första sådan någonsin. Jag gjorde ju en kinhal för inte så länge sedan, vilken blev väldigt uppskattad. Så idag tänkte jag att jag ska testa saffel istället. Det blev väl kul eller? Det var nämligen så att de såg min förra video antar jag och skrev till mig och frågade om jag ville ha ett presentkort. Och då sa jag att varför inte? Jag antog att ni skulle tycka det var kul. Så att jag sa ja och jag tror faktiskt också att jag fick en liten rabattkod. Så det här blir väl typ ett samarbete då. Eller något sånt. Lite oklart var hela mejlet. Men ja. Om jag fick en rabattkod så kan jag skriva den här. Jag är inte helt säker men jag tror det. Jag har i alla fall beställt super mycket saker att visa upp er idag. Alltså ni ser ju. Väldigt mycket av det här som jag har beställt är bikinis som jag redan har testat på för att jag ska kunna säga till er lite om hur de sitter och sådär. Men det är även lite annat också så jag tänker att vi kör väl helt enkelt bara igång. Jag ska också självklart visa plaggen på så att ni ser. Men vi kan väl börja med det här som jag tror är en väst. Jajamän, alltså det är så svårt för att jag kan säga det. Jag beställde det här för kanske 2 veckor sedan, nästan 3 veckor sedan. Så att man glömmer ju typ bort lite vad man har beställt. Men det här är i alla fall en vit väst. Den här var väldigt, väldigt tunn i materialet. Vad kan man förvänta sig egentligen? Men så här ser den ut. Jag ska ta upp priser och storlekar. Okej, här har vi min order. Jag beställde alltså via deras app och för mig tog det ungefär 2-3 veckor att få hem plaggen. Och jag kan också säga det, de kom också precis som Shein-paketen i olika paket. Så jag fick några utav plaggen i ett paket, några andra ett till och några andra ett till. Så jag fick 3 paket totalt, fast att jag beställde allting i samma order. Tillsammans kostade hela beställningen 262 euro. Den här västen kostade 16 euro, så det är ungefär 160 kronor. Och jag tog den i storlek XXL, vilket det verkligen inte är. Alltså det här är typ en S. Om ens det. Den är som sagt väldigt, väldigt tunn också. Men jag tror typ att jag kan använda den någon gång i alla fall. Jag är inte onöjd med den, men den hade absolut kunnat vara lite tjockare och lite fluffigare. Om ni förstår vad jag menar. Men vad kan man förvänta sig egentligen för 165? Över till nästa sak som är den här väskan. Den kostade 140 kronor och ser ut så här. Oj, vad bra. Ja, man kan ju sätta fast bandet här på den här sidan då. Såklart. Men ni ser hur den är. Den är liksom rich detaljer på sidorna. Fan vilket långt band eller? Nej, det var inte så långt. Så här ser den ut. Den känns väldigt, väldigt plastig i materialet och den är liksom obviously gjord i plast. Väldigt, väldigt plastig inuti. Alltså typ papper. Ni hör ju hur den låter. Är den värd 140 spänn? Nej. Då hade jag köpt en på typ ASOS rean istället faktiskt. Ingen hit. Men den går att använda. Jag kommer absolut kunna använda den till någon outfit någon gång och så. Men jag hade nog inte beställt den om jag visste hur den såg ut innan. Sen då hörni har jag beställt en till väska och den här såg betydligt mycket bättre ut i recensionerna så jag hoppas att den här är bättre. Undrar om inte det är exakt den här Emilia, min kompisar, nu när jag såg den. Jag vet inte om henne ser härifrån då, men den ser verkligen ut som den. Den här var mycket finare i alla fall, den känns mycket bättre i kvaliteten. Även den här sätter man på bandet själv på, fast den här typ knäpper man. Okej, man kan bestämma själv lite hur hårt man vill ha den. Men så här ser den ut i alla fall. Grön. Oj, vad bra det går. Och så är den oskinn. Den här var mycket bättre i kvaliteten och mycket finare. Den ser ju typ lite billig ut, men på långt håll ser den ju bra ut. Eller alltså helt ärligt, den ser typ inte så billig ut. Den hade lika gärna kunnat vara från vilket annat klädmärke som helst. Och den här kostar också 140 spänn. Så den här är mycket, mycket mer värd. Den här finns även i flera färger om man nu skulle vilja ha den. Fan vad nice, den här blev jag faktiskt nöjd med. Sen då hörni har jag beställt en liten kjol. En sån här vanlig skaterkjol. Och den här betalade jag 140 kronor för och tog i en storlek medium. Satan i gatan med kort. Alltså den här kommer jag visa fiffen i. Eller? Den här hade ju varit fett snygg att ha med en sweatshirt. Det står i att den är en storlek small men jag beställer den i en storlek medium. Så det är lite konstigt. Så här ser den ut i alla fall. Den här kommer ju vara väldigt, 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 väldigt kort på mig. Så att jag vet inte riktigt om jag kommer känna mig bekväm med den. Men om ni känner er bekväma i den modellen av kjol. Det är ju många som har såna. Så var den fin. Den var faktiskt bra i kvaliteten. Alltså bättre än jag trodde. Sa jag det att den kostar 140 kronor? Jag tror det. Sen då beställde jag någonting som är betydligt mycket mer min stil. Som jag är mycket mer bekväm i. Nämligen en oversized tisha. Och den här tog jag i storlek 3 extra large. Så den här hoppas jag är väldigt, väldigt stor. Och den här kostade 140 kronor. Så här ser den ut. Är trycket den snyggt? Vad är den ens på? Okej, trycket är ju typ helt okej. Ni ser ju nu hur den hade suttit på. Den här skulle jag absolut inte säga en 3 extra large. Alltså den här är typ en large i svenska storlekar. Men den här kommer jag nog ändå använda. Tänk den här med typ bara bikini under eller någonting. Alltså den är typ fulsnygg. Förstår ni vad jag menar? Jag hade ju typ kunnat sova i den här. Även den här betalade jag 140 kronor för. Det var typ lite ovärt. Alltså varför jag hade kunnat köpa den för typ så här 59 om. Är det bara jag eller är saffel typ inte ens så billigt? Shein är ju mycket billigare. Jag vet inte riktigt. Jag bara tänkte på det när jag beställde också att såhär, fan det är ju billigt men det är inte så jäkla billigt. Det är inte liksom sjukt billigt. Nästa topp i alla fall betalade jag 120 kronor för. Och den ser ut så här.
Den här tog jag en storlek medium. Den ser bara ut så här och sen har den lite knytningar fram. Den här skulle jag säga är väldigt bra i kvaliteten. Alltså den är så här som vilken topp som helst. Alltså jag hade typ kunnat köpa den på H&M eller något. Ska jag slänga på med den så får ni se. Och hur man fick kriga sig i den lite. Och jag vet inte om jag tyckte att den var så snygg eller. Eller jo, den var ju typ fin. När jag hade den på så var den fin, men den var jävligt jobbig att få på sig. Nu ska man inte ha bioband till. Så här ser den ut i alla fall. Storlek medium tog jag den. Ja, men du skämtar. Ja, ja, vad bra. Det fanns en dragkedja som inte jag såg. Konstigt att man inte fick på sig den. Lol, varför är jag så jävla dum? Ja, då är det ingenting att klaga på. Då är det exakt som en vanlig topp. Den hade till och med en fin dragkedja som inte ens syndes. Ja, då kan jag faktiskt rekommendera den här. Sen hörni, har vi det som jag är mest spänd på. Det är nämligen en teddyväst som jag beställde. Och den var i one size. Så det är väldigt, väldigt risky. Den kostade i alla fall 220 kronor. Och den var så fin på bilderna. Jo, men den här är så fin. Oh my god, hoppas den passar. Hoppas den passar. Den här var så bra kvalitet. What the fuck? Alltså den var verkligen bra kvalitet. Okej, fast hallå. Var inte den här fett fin? Eller är det bara jag? Nu har den en liten prislapp här. Men ni ser hur den ser ut. Och sen har den ett knäpp i sidan och en luva. Den här var fett fin och den var så här bra inuti, ni ser. Alltså det här är liksom som fake mocka typ. Den är liksom brun och jättetrendig färgen. Fan vad nice, den här kan jag verkligen rekommendera. Jag kan länka allting som jag beställde i beskrivningen också förresten. Så ni kan hitta lite lättare. Här har jag det sista som jag beställt som inte är en bikini tror jag. Och det är bara ett par solblöjor som kostade 100 spänn. Det gick ju ganska mycket för solblöjor. Alltså man kan ju få snygga billiga solblöjor på typ så Europen och sånt. Så här ser de ut. Var de snygga eller var de fula? Kommentera där nere. Det är svårt att avgöra själv. Var de typ helt okej? Hade typ kunnat vara dem lite mörkare. Men jag vet inte om de ser väldigt ljusa ut för att jag har studiolampa liksom. Eller? Helt okej i kvaliteten. Man känner ju liksom att det är plast. Men solglasögon är ju oftast i plast om de inte är metall. Ni fattar vad jag menar. Men över till det roligaste i den här videon. Nämligen bikinisarna. Jag tror att det är därför många klickade in på den här videon. För att det är väldigt många som beställer från Safol och sånt där på TikTok visar upp bikinis. Och det är ju så nice med billiga bikinis. För att alltså hallå, det är så fucking dyrt annars. Om man ska köpa både topp och underdel. Det kostar ju liksom ändå typ 500 spänn, 600 spänn för en bra bikini. Så då man kan få det till ett billigare pris som faktiskt sitter bra och är snygga. Det tänker man ju fan inte nej till. Så, vi öppnar väl bara så säger jag lite vad jag tycker om dem. För jag har som sagt testat de flesta på redan. Nej just det, den här har jag också. Den här var faktiskt jättefin, den tog jag upp och kollade. Det är bara en blå festtopp som är liksom såhär satinaktigt material. Den var lite liten för mig så jag kommer inte kunna visa den på. Jag visar typ hela mina tuttar. Men jag tror faktiskt att jag ska beställa den i en storlek större. Om det finns. För den var som sagt väldigt fin och gullig ändå. Nu har jag lite batteri på min kamera så jag ska faktiskt ta och byta till min andra kamera. Så att vi kan fortsätta filma. Okej, nu är det som vanligt kaos i allting som någon äldre kommit. Fan, jag glömde att det passade en tid så att nu sitter hon här men det blir väl asbra eller något. Jag beställde ju från Shein några bikinisar. Men jag skulle säga att typ såhär kläder, accessoarer och sånt var bättre från Shein. Men bikinisarna var bättre från Safol. Jag kan börja med det som jag tyckte var snyggast. Det är den här blåa. Den här färgen är skitfin, alltså man ser så fucking brun. Den här kostade 130 spänn för toppen och byxan. Så här ser byxan ut, den är bara typ så. Och sen så är den så här jätte high cut. Alltså helt ärligt, jag vet inte om det här är jättekonstigt. Men jag tycker att de sitter bättre om man vänder på dem. Alltså så att fram i bak för då blir... Ja, då blir inte lika mycket ett med råkar. Sen så typ ja, och, ligger den här lite. Den visar liksom inte snippan då. För att annars tycker jag att de visar snippan fram. Jag vet inte om det bara gör. Den här satt så fint. Alltså toppen. Den sitter skitfint. Jag kan lägga in bilder hur de sitter på hälsidan. Alltså den här är verkligen jättefin. Och den här tog jag i en storlek medium. Jag hade kunnat ha den i en storlek large. För att den är lite så här typ. Alltså liten i brösten. Men den är jättefin i ryggen. Man så här knyter den själv. Så man kan ju själv bestämma hur stor man vill ha den. Jag valde typ bara bikini som man kan knyta själv för att annars så passar de inte så mycket. Nästa som jag beställde är så här leopardmönster och den här tog jag i en storlek large och den kostade 150 kronor för toppen och byxorna. Och den här är för lite för mig. Du kan få den om du vill. Den är liksom ruffel detalj och sen så sitter den fast så och så knyter man den där bak. Och sen så ser trosan ut så här. Den här trosan var typ asfin. För den var liksom så här hög. Men alltså när det visar sig, det ser ut som att han har så jävla lång snippor. Jag vet, men det, alltså det ser bra ut på. För att det blir ju så här, det blir ändå så här. Man måste ju tänka på det. Att det blir typ så här. Men ja, jag kan säga det också att alla bikinisarna har såna här i när man får dem såklart. Vilket är, hade varit jävligt ofräsch annars. Mm. Okej, nästa då. Den här är en jättevanlig svart men jag tyckte ändå att den var jättefin. Alltså den är verkligen så här basic. Den här tog jag i en stor medium och den här kostade 90 kronor. Inte ens 100 spänn.
Och den ser ut så här. Den här var typ inte ens stor runt om, men den var lite liten i tuttarna fram. Den var i, jag tog den i storlek medium. Jag hade kunnat ha den i en large, men då hade den typ blivit för stor runt om. Alltså den funkar att ha som zoningsbikini, men jag hade kanske inte så här badat med typ min pojkvänns föräldrar med den här, för då hade jag ju skäms ihjäl eller typ så. Men ni fattar, den sitter ändå bra. Och trosan satt faktiskt väldigt bra. Alltså dock är den, alltså ni ser, den är ju alltså stringas fack här bak. Så den här har jag ju typ om jag solar på baksidan hemma, inte ute bland folk. Sen har vi den här röda som jag fick hem idag faktiskt. Den här tog jag en storlek medium och den kostar 170 kronor för toppen och byxan. Så den kostar ändå lite mer. Men den var väldigt såhär speciell i skurningen. Dock så var den typ lite liten för mig den här också. För att den alltså hade väldigt lite tyg fram. Den så, jag vet inte om ni ser, men den går kors i ryggen och sen så är den så här där framme. Och ni ser att det är väldigt så här kort här. Så det är väldigt lätt att man typ visar för mycket. Men om man gillar det så är den ju väldigt snygg. Och här har vi trosan. Den här såg fett stor ut. Alltså den var typ lite oproportionerlig. För att trosan var jättestor och toppen var jätteliten. Jävlar. Fattar du vad jag menar? Alltså de här är liksom normala. Mm. Det här är en medium. Men toppen var typ en XS. Jag fattar inte riktigt hur de har tänkt. Sen så kommer vi till den bikinin som är mest taggad, den liksom täcker mest, som jag var mest taggad på. Den är en storlek medium och toppen på den här var så fin, alltså den här är verkligen skitfin. Det är bara en så här vanlig bandeau topp och den är verkligen så här tjock och bra i materialet. Nu har den typ en deofläck på sig. Fräscht, förlåt att jag är världens äckligaste hörni, men sånt är livet. Och sen har den en knytning i ryggen. Den här var fett fin detalj för att den blev ändå så här lite speciell. Men ändå väldigt basic. Jag gillar typ bikinis som är den här modellen. Jag tycker det är väldigt snyggt. Och sen trosan till var väldigt, väldigt, väldigt stor. Alltså man ser typ ingenting av magen om man hade den här på sig. För att den blir liksom så hög. Men det kan ju också vara snyggt. Man får ju väldigt långa ben. Sen då så har vi en grön bikini. Som var väldigt speciell om man säger så. Jag tog den en stor medium. Den här har inte jag provat på än, men den ser jävligt liten ut. Här ser ni den. Den är liksom så här och sen har den typ en hård grej fram som går ner och en knytning i bak. Så den är väldigt så här många fina detaljer. Vilket jag tyckte var nice för att den blir lite mer snygg än en vanlig basic liksom. Men den ser skitliten ut, alltså ser ni. Här är liksom under mitt bröst så jag kommer inte visa mig nyckeln. Och det här är ändå en solid medium. Fan, jag skulle beställt large allt, då hade det typ passat. Fast trosorna tror jag passar. Så här ser de ut. Den här färgen är så fin, jag älskar den här färgen. Men jag har typ blivit trendad, jag vet inte, jag har aldrig tyckt om det innan. Men jag tycker men du har ett band till den där. Ja. Hue kanske gör det lite snyggare också. Ja, då kan man ju välja själv om man vill ha den eller inte. Sen har vi min favorit. Den här satt skitbra. Först när jag satt på mig den så vart jag bara fuck, det här kommer inte passa. Men sen när jag knöt om den själv så blev den avstyr. Den här stod ju en stort medium och den kostade 170 kronor. Den är så här jättespeciell i tyget. Ja, så här sen i alla fall. Den var skitsnygg på. Alltså den satt verkligen jättesnyggt. Och sen såg trosan ut så här. Undrar hur den här ser ut när den blir blöt och för tyget. Bajs. Men jag badade typ aldrig ändå. Så här sen i alla fall ut. Jag vet inte om ni ser tyget men den är liksom mjuk och sen är det så här man kan liksom dra upp den. Jag tycker den här var fett fin. Alltså jag hade typ velat ha den här i någon färg till. För att den satt så nice på. Både toppen och underdelen. Det var typ bara den här och den där första blåa. Som verkligen satt 100% toppen och byxorna. De andra kommer jag typ kunna matcha med olika grejer. För att antingen toppen passade eller antingen underdelen passade. Sen har vi den bikini som jag blev mest besviken på. Den är också blå. Och den här tog jag i en storlek large. Och den kostade 160 kronor. Och den här var så liten, alltså den här var så fucking liten. Alltså jag vet inte hur de har tänkt att det här ska kunna vara en large. För att jag visar liksom hela mina tuttar i den här. Man bara var snyggt. Alltså den var gullig, fattar du vad jag menar? Den är inte fin, den är gullig. Alltså jag tror verkligen inte på det. Den är jätte, den ser jättebra ut. Ja, jag kan ju strippa för dig senare om du vill. Den passar i alla fall inte. Jag blev skitglad när jag såg den för att den ser så fin ut. Sen så bara nej, och jag tog den under storlek large men ja. Så här sen jag för att den har så här rich detaljer på banden. Och knyt detaljer bak. Det är det här som är nice för nu, alltså oj. Vad bra, fan det är mitt fel för jag har inte satt i den här ordentligt. Det som är bra med det här är att man kan själv bestämma vilken storlek man vill ha. Så den passar ju fler kroppar på så vis. Och här är underdelen, det är bara en trosa. Den här tror jag sitter skitbra, jag provade inte ens den här på. Men den här tror jag sitter asbra. Och sen har den lite sån här grej i stjärten som man får googla. Sista bikinin då. Jävlar vad snabbt det är då. Det är i alla fall den här gröna. Som är storlek medium. Och det kostar 160 kronor. Den här har inte jag heller testat på än. Men den ser typ jätteliten ut. Jag kommer lägga in en bild på den. Hur den ska sitta så att ni förstår. Men den sitter liksom runt huvudet. Ett varv så. Och sen ihop i tuttarna. Men ni ser, den här är ju smal alltså. Den är jättesmal. Men det kanske går. Alltså jag tror ändå det kan gå för att om man knyter ihop den du vet. Och sen här har vi underdelen. Den här såg fett stor ut. Big Bus är jag. Ja, det var väl allt då. Alltså, summan och mamma, jag är ändå nöjd. Alltså, tänk ändå. Jag har ju bikinis för hela min jävla livstid och mer typ.
Men det är så nice. Alltså, varför har man någon konstig grej, obsession med att man vill ha typ 351 bikinis när det egentligen är sol i en månad och man solar typ 10 av de dagarna. Men ja, det var väl allt för den här kaosiga, konstiga videon. Ni får jättegärna like om ni vill ha fler videos. Och då kan jag faktiskt göra dem lite mer organiserade om jag ska göra fler house. Då kan jag ju inte liksom byta kamera 751 gånger och kalla in massa kompisar i Alex-videon. Men ja, absolut. Tack för att ni tittade i alla fall. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Och om jag hade nu en rabattkod, jag vet inte, så står den i alla fall där. Och allt finns länkat i beskrivningen. Tack för att ni tittade. Glöm inte heller att följa mig på Instagram. Puss!